Ibland har man mer tur än skicklighet. Överstens rock hängde in till oss bakom draperiet och det var bara att lägga beslag på Kalkyls frigivningsorder och dessutom de båda delegaternas passersedlar. Sedan var det rena barnleken att nästa morgon ta sig in i Buckingfortet. Naturligtvis i lämplig förklädnad. Så, på så vis. Överste Spons har skickat er och det gäller professor Kalkyl. Ja, vi ska hämta honom. Papper och frigivningsorder i sin ordning. Men för säkerhetens skull, ni tillåter väl att jag kollar upp saken? Givetvis. Hallå? ZEP? Det är major Kardok i Buckingfortet. Jag får tala med överste Spons. Jaha, har han inte kommit än? Kanske ni kan svara på en sak. Ja, just de är här. Jag har överstens papper personligen undertecknade. Bra, då är det okej. Ja, amma i. Allt i sin ordning, mina herrar. Jag kallar hit professor Kalkyl, så kan ni ta honom med. Allt gick som på kullager. Kalkyl gjorde stora ögon när han på väg mot gränsen fick klart för sig vilka delegaterna var. Ja, men det är ju jag! Haddock! För tusan! Va? Det var väl en överraskning? Kalkyl! Hur länge har du haft det där vita skägget? Oh, han fattar ingenting! Vi är förklädda! Där vid ratten sitter Tintin! Tintin? Svarthårig? Inte möjligt! Det är peruk! Jag blir vansinnig. Han vill inte fatta. Vi ska föra dig över gränsen i säkerhet. Mitt paraply, vad har jag gjort av det då? Ja, det får du sedan. Först måste vi till Genève. Hoppas de inte avslöjar kuppen för snart. Mina farhågor visade sig berättigade. Vi hade antagligen aldrig kommit över gränsen om vi inte strax innan hade lämnat bilen och flyttat över i en stridsvagn som just hade lämnats av en efterforskningspatrull. Vi visste inte vilken tur vi hade igen. Bomber och granater, kör försiktigt, Tintin. Jag kör så gott jag kan, kapten. Det var länge sedan sist, jag har inte kört stridsvagn sedan månresan. Mitt paraply, var är mitt paraply egentligen? Men för behöver tusen hakar, ska du föreställa humor där? Jag frågar efter paraply just nu. Nej då, jag frågar ju efter mitt paraply, ni har väl inte slarvat bort det, va? Ta det bara lugnt. Vi har faktiskt tappat bort det, närmare bestämt i Genève, om det nu ska vara så noga. Underbart, ja, jag var faktiskt rädd att ni hade tappat bort det. Det är nämligen så att i det förvarar jag alla mina ritningar.